God morgon allesammen. Jag har, nu ska vi se. Där är vi. Jag heter alltså Anna Petersen. Jobbar som arkeolog på Trondheimskontoret för NIKU. Och jag har i min arbetsbacke studerat bebyggelsen i den tidiga bystrukturen i Trondheim. Tidsmässigt avgränsat till 150 år, från första delen av 1000-talet till mittre delen av 1100-talet. Jag har undersökt arkeologiskt påvisade huslämningar i trä, sett bebyggelseskick och praxis, rekonstruerat materialmängder och arbetsinsats knyttat till bebyggelsen. Jag har så truckit in det här i en diskussion knyttat till samfundsutveckling och organisering i sen vikingtid, tidig medelålder, då en tidig urban etablering sker på flera städer, inte bara Trondheim, men Oslo, Bergen och Tönsberg. Uttrycket djävulen ligger i detaljerna kan översättas med att något som är utgångspunkten verkar enkelt egentligen kan visa sig att bestå av många mindre elementer som komplicerar och vanskliggör tolkning. Alternativt, det är detaljerna som man må identifiera och förstå för att helheten ska ge mening. Och det är kanske en beskrivande för min arbetsmåte. Jag har gått igenom arkeologiskt publicerat material från medelalderbyn Trondheim så närsynt som man överhuvudet kan komma och uppdagat forskel och varianter i byggemåte i ett nog så närt samtidigt uniformt material av bolighus och ekonomibyggningar som jag menar är värt att lyfta fram och diskutera på ny. Byggningslämningarna ligger fast i bygrunden och de jämfinnes på städer där de en gång blev funnet. Utvecklingen av utskiftningar, ändringar och förbättringar kan följas över tid relativt sett och med hjälp av carbon 14-analyser och åringsdateringar kan den relativa tidsutvecklingen knyttas till historisk kronologisk tid. I de tidiga byarna är bebyggelsen organiserad. I Trondheim ligger alla byggningar, oavsett type, innanför parceller eller tomtenheter. Och dessa ingår som delelementer i ett större landområde med tydliga tecken på att ha blivit format innanför en överordnad struktur. Det finns alltså ingen byggningar som icke förhåller sig till en parcell. När det gäller hus med illsted, det vill säga bolighuset, är det laftebyggningen som dominerar som type. Hus utan illsted, ekonomibyggningar, är till övervägande del bygget i stavkonstruktion med stående eller liggande väggtiler. För byggningar där någon av konstruktionselementen är bevart, för exempel fundament, sylstockar eller golv, kan man få en uppfattning av vilken grundflata huset har haft. Finns det fler elementer som illste, väggbänk, romskillen och gulv tillför det också rekonstruktionen flera detaljer. Det typiska laftade bolighuset kommer i två varianter. Enrummen med en grundflata på 20-25 kvadrat med trägulv, görnilsted och väggbänk. Trerummen med två omtrent lika stora rum där den ena är brukt som bolidel och den andra är ouppvärmat, kanske för en lagerfunktion. Och dessa rum delas av en mittgång. När störelsen är känt kan man regna sig fram till en omtrent vägghöjde baserat på en gitt takvinkel. Ett torvtak har för exempel en vinkel på 28 grader. Det vill säga att man från förhållsvis få och dåligt bevarade konstruktionselementer allikeväl har förutsättningar för att genskapa byggningarna som stående tredimensionella objekter. Har man detta på plats är det också möjligt att beräkna hur mycket tömmer som är brukt för att bygga husen. Jag har sökt mig till traditionshantverkarmiljöet i regionen
Och jag samarbetade närt med traditionshantverkare på Stiklestad nationala kulturcenter och Per Steinar Brevik, tömmerman, traditionshantverkare och också med en bakgrund som arkeolog. På Stiklestad brukar de mycket som jag när jag tegnar upp hus och rekonstruktioner begränsat målestock. Men på Stiklestad så rekonstruerar man istället fysiskt i målestock en till en. Bebyggelsen som växer fram under 1000-talet sker raskt och har hög intensitet. Det kan beskrivas som en byggeboom. Husen har haft förhållsvis korta levetider, kanske inte mer än en generation, och utskiftningar och ändringar sker konstant innanför parcellerna. Bolehusen ser i första genomsyn närmast identiska ut. Men på detaljnivå finns det stora variationer i måten byggningarna är konstruerat och fundamenterat på. Det kan vara variationer i fundamenteringen, allt från fast stensyl, enkelstenar, stabbefundament, enkelt plankebitar under syllen, eller i byggemåtens kombination av stav och laft, eller i tillfällen när existerande byggningar utvidgas i längden eller när de icke gör det. Kildematerialet är icke våldsamt stort, men bland de bolehus som lär sig rekonstruera finns bland den första generation byggningar försäljda varianter av allt det här som jag tidigare har nämnt. Man har behärskat det fundamentala innan laftetekniken och brukt enkla sammanföjningar, Findalslafter och Vågenov. Och genbruk av materialer när det gäller furu är ofta förekommande. Det är också stora variationer i kvalitet och bearbetning. I vägg är det ofta brukt hurtigvuxande gran, förekommer också i syll. Och särskilt väggarna har väldigt grov överflatebehandling. Och syllstocken, visst den är furu, kan vara både ny och representera genbruk. Ett laftat råbygg på 4x5 kvadratmeter eller 4x5 cirka 20 kvadratmeter med åstak och en vägghöjd på cirka 2,20 genomsnittlig stockdiameter på 25 cm tillsvarar omtrent 63 stocklängder. Arbetstiden det tar för att få upp råbygget har vi regnat ut till 2 till 3 uker för 2 personer, förutsatt att all tömmer ligger färdig på plats och med de rätta längderna. Så om man lägger till ett utkänt antal timmar för inredning och taktäckning, låt oss säga att det representerar ytterligare 2 uker för 2 personer. I mina beräkningar tillsvarar bygging av de 18 råbygg som jag har undersökt i underkant av 12 500 arbetstimmar. När vi kommer till mängden material tillsvarar dessa 18 laftade bolighus med en störelse på 20 kvadratmeter minimum 1134 stocklängder. Jag har också sett på vad materialmängderna representerar överfört till skogsareal. Barskog växer icke naturligt på Nidanäset och må därför ha blivit frakta in. Tömmer blev oftast hugget vinterstid och transporterat på släde fram till vannårerna. Och regnestycket över skogsareal brukt för den här tidiga bebyggelsen är icke helt enkelt eftersom vi icke känner till hur de förhållena i Tröndelagsskogarna var på 1000-talet. Men för traditionell tömmerhogst till hus så vet vi att man söker efter höja rättvuxna trär med kvisten höjt upp på stammen. Det gör att man må plucka ut trär med de rätta egenskaperna innanför ett stort skogsareal. Och för att finna tömmer till ett hus som nå under bygging på Stiklestad där man trängte 55 trär och hade tillgång till Värdalsbrukets skog plockade man dessa trärna innanför ett areal på omtrent 2 500 kvadratmeter. Från ett av de större bolhusen som ingår i mitt material har vi beräknat cirka 3250 kvadratmeter för att hämta ut 65 trär. Det tillsvarar
omtrent en fotbollbana som håller FIFAs minimumstörelse på 4050 kvadrat. Där som vi utvidgar skogsarealet för alla bolighus som ingår i min studie blir arealet nästan 60 000 kvadratmeter eller omtrent 14 fotbollsbanor. Det här regnestycket är ju långt från precis, men den här sorts beräkningar samman med arbetstimmar ger materialet vi har volym och dimension, och det säger nog om vilka resurser som är lagt ner under tusentalets byggebo i en begränsad del av bystrukturen som tillsvarar en fjärdedel eller kanske en femtedel av de bebyggda delarna i Trondheim. Modellerna kan också överföras till andra norska byar från samma tid. Det har helt klart existerat en fälles överordnad förståelse för hur bolighusen skulle se ut. Men kunskapen knyttet till de praktiska lösningarna för fundamentering och byggtekniska lösningar och material har varit svårt varierande. Dessa variationer tyder efter mitt syn på att det har varit fler arbetslag i sving samtidigt, och dessa arbetslagen har haft förskällig grad av erfaring. När jag ser på antalet laftehus med boligfunktion som vi har från de två områden som jag har studerat och mängden tömmer för att gått åt för att ge husen väggar, tak och fast inredning, så säger det mig nog om måten samfundet må ha varit organiserat på för att få till en så intensiv och krävande process. Det ligger betydlig insats bak arbete och planläggning för skogshogst, för transport och bygging. Och för man fäller tömmer och man har en plan för vad som ska byggas och vårt stort volym tömmer det faktiskt är behov för. Det förutsätter en samfundsstruktur som är så gott organiserat att den kan bära alla länkar i en kedja där vart led tränger sin egen logistik. Bra det är att man ska få fram byggningsmaterial från skogen och fram till dess att man för första gången kunde placera kelen och vrillstedet i det nybyggda bolighuset. Tack för mig.